Ibland så händer det att man fotograferar eller filmar i motljus, som här. Och då kan man råka ut för att förgrunden, i det här fallet jag, blir underexponerad eller för mörk. Det kan man åtgärda med blixtar, med lampor eller med reflexskärm. Fördelen med en reflexskärm jämfört med en blixt eller lampa är att du använder det befintliga ljuset, så du behöver ingen strömtillförsel. Det finns många olika typer av reflexskärmar, allt från väldigt små, handhållna, till större som man måste montera på stativ. Jag har en mellanstor variant, en Dörr CRK42. Den är 40 cm ihopfälld och 107 cm när man vecklar ut den. Jag monterar den på ett vanligt belysningsstativ och en reflexskärmshållare. Och på så sätt kan jag få med både den vackra bakgrunden och mig själv utan att det blir en obalans i ljus i bilden. De olika sidorna har olika karaktär. En del reflekterar mer än andra och en del ger en varmare ton än andra. Vilken färg du behöver, det är upp till dig. Det beror helt på vilken känsla du vill förmedla i bilden.